Har du varit med om någon gång att du har glömt av mer basala kunskaper, alltså mer basala färdigheter som att, ja men du vet, som hur gammal du är eller hur man gör när man ska förstå vad klockan är eller ditt namn eller hur man sväljer? Nej, det har jag inte glömt. Låt oss utforska det tillsammans. What? Händerna längs sidorna. Slappna av. Och så tittar du mig in i ögonen. Det är bra, ta några djupa andetag. Okej, bra. Hitta något lugn i kroppen. Alldeles strax så kommer jag be dig att fokusera på den här delen av halsen. Fokusera här. Svälj. Titta på mig. Där. Och svälj. Försök att svälj. Försök att svälja. Det går inte att svälja nu, eller hur? Det går inte att svälja. Och så tappar du förmågan att svälja. Du kan inte svälja längre, eller du kan inte. Det är otroligt svårt att svälja. Ja, nej. Du kan inte svälja längre. Du kan inte svälja längre, eller hur? Det går inte att svälja nu. Det går inte att svälja. Och vi släpper. Slappna av. Är det seriöst? Helt seriöst? Det är som ett mentalt stopp. Det är som, du vet, det stoppar här uppe för det går inte. Men vad gjorde du nu? Nej, men nej. Är det för att... Den här rena skräcken. Hur kan det inte gå? Alltså, nej, men det här är ju så sjukt. Vadå inte kan? Det gick inte, men det... Hur kändes det då? Hur kändes det? Som att tänka att du tår i halsen, typ. Det finns inget saliv, liksom. Du bara... Vad har gjort störst intryck på dig? Alltså, ska jag vara helt ärlig, var när du och jag hade ett moment och kollade varandra i ögonen. Jag kände det, jag stod elektriskt. Mycket, ja. Var ditt sätt att du förförde mig till att bli kär i så mycket att jag inte längre kunde svälja? Ja, det är egentligen så vi jobbar med alla.